Norrköpings hörna. Åh, Andersson med returen i mål! Kristoffer Nyman! Kristoffer Nyman! Anders, vi stod och pratade lite här med representanter för Norrköping före matchen. Vad var det jag sa då? Nyman gör 2-1 i slutminuten. Nyman gör 2-1 i slutminuten. Och Norrköping är på väg mot Allsvenskan. Vem sa så? Vår Kalle bara sa så.